Detta är en lite rolig video, för den här videon är om vår flytt. Ja, vår i parentes Moa som är iväg på IKEA och gör alla snälla ärenden som jag inte orkar göra. Den här videon är om vår flytt, vi har flyttat. Yes, ett steg ut i vuxenlivet och ekot som den här lägenheten är så fyllad med just nu. Som ni kan se har vi inga möbler, jag sitter på en liten bajsstol. För att vi flyttar imorgon faktiskt, vi har bara kommit hit och kikat på lite saker, byggt en tv-möbel. Men ja, vi ska sätta igång med flytten helt enkelt. Och med det sagt, så tänker jag att vi börjar den här videon med lite vad vi kommer göra i lägenheten. Saker som ska fixas och så. Så varsågoda, tack, hej, välkommen och prenumerera. Måste be er göra sådana saker, jag vet, det är jobbigt. Men nu kör vi! Nej men okej, vi har nyss kollat på lägenhet och jag tycker den ser väldigt bra ut. Jag hoppas verkligen att det kan bli något bra av det hela. Ja, det ska bli kul. Men en arkitekt står med ändå att ha ett hem. Jag tror de flesta står med att ha ett hem. Skitsamma. Okej, dag ett av flytten blir det officiellt. Vi fick tag på lägenheten, det var kul. Moa är inte bredvid mig nu, är på väg hem till henne. Till hennes gamla hem om man nu kan säga så. Lite varmt att flytta, men skitsamma. Så idag ska alltså bli lite spännande. Det är den 1 juli och som sagt dag 1 av flytten. Vi ska in och hämta nycklarna om enbart 2 timmar. Och därefter får ni väl se, gissar jag, lägenheten. Nycklar. Om några minuter. Om exakt... ...17 minuter. Wow. Ja, hur känns det? Känns det taggad? Känns det... Jag känner ledsen, börjar frågesätta handlingsbeslut. Ja, lite. Ja. Nej, men nervös, absolut. På något sätt. På något sätt. Är du sån fancy? Ja, men jag kände det blev väldigt mycket kisande för ögonen. Mm-hmm. Men sen vet jag inte heller om det var min popcornskål till lunch. Eller till popcorn till lunch? Ja. Men vi hade inget hemma. Fan, skulle jag äta dit då? Och vad är på agendan idag? Jag har uppdaterat lite, men vi ska dit och kolla in lägenheten. Vi ska dit och kolla in lägenheten. Och börja måla, hoppas vi. Ja. Vi måste ju få reda på vad åtgärderna är i lägenheten. Ja, jag är lite smått skulle fixas. Jag tror det är någon väg som ska spacklas bara. Jag hoppas det. Ja, och är det så så kan vi nästan göra det själva. Brinner på när de har en slott, säger de att de kan komma om en månad så säger man ju... Nej, det känns faktiskt jävligt bra. Alltså jag har inte kunnat sluta le idag. Mm. Jag har varit lite extra glad idag. Det är bra. Dock väldigt trött. Ja, det är tufft att sova 10 timmar om minuten. Oj, han har spegel där uppe också. Vad fett, kolla han. Välkommen. Åh, det är svart här. Oj, ja det är det. Wow. Känner King, det fanns vägguttag på den väggen. Gjorde det? Okej, så jag kan gissa att de ska måla exakt alla väggar här. Ja, det hoppas jag. Så en liten småutdatering i flytten. Det går inte som det ska, inte alls. Vi har målat, alltså målningen gick väldigt bra faktiskt. Vi ska måla ett till lager nu, sen är det klart. Internet funkar inte, ringer Telia, fan är det som händer? Ja nej, den som bodde där innan har inte avslutat sitt internet. Så att ni kan inte ha internet innan någon ringer och avslutar. Ringer någon som bodde där innan? Hallå, ert internet är fortfarande på? Nej, det är det inte. Dör gud!
Och det är en massa kryddor. Vi måste få kontakt, vi måste spackla och vi måste slipa, vi måste måla. Och det är helvete vad saker ska göras. Det blir bara lite arg. Lite så smått. Det är skönt att kunna ranta till här. Jag tar ut all min aggression här. Men jag tackar för er kärlek ändå. Så det är väl bara att sätta igång. Ska han lite rollers på ÖB som ni kan se. Och måla sista lagret med färg så att vi faktiskt har ett fint sovrum. Äntligen klar med, förlåt för eko. Väggarna är målade och står på lite toppning. De kommer att bli lite beige när möbler här inne. Men jämfört med det vita så ser man i alla fall att det är beige. Vi har även fått massa roliga paketer från Elgigant Dish. Egentligen bara massa vuxensaker. Vet, strykjärn, strykbräda. Vi har ju dock börjat få koll på lite små saker hemma. TV-bänken är uppe och vi har ju såna här jättefina amarturer vill jag säga, men det är väldigt fel. Även inne på labbadrum har vi börjat få koll på lite smått. Vi har en fin liten hylla här med vuxenpoäng, om man nu säger så. Det är många vuxenpoäng som trillar in här. Och jag är lite av en nörd, men kolla in detta. Jag har ju en sån här jävla Google Nest-väck. Och det är ju då att man kan tända och släcka lampor med allting. Och jag har de här IKEA trådfri. Och med dem, Google Nest och IKEAs gateway där man kopplar ihop allting, så kan man styra alla lampor. Nu har jag dock bara själva kontrollen. Men jag har kopplat ihop alla tre hallampor med alla andra tre hallampor längst ner den hallen. Sen tänker jag att jag ska döpa dem typ så. Ettan och tvåan, som man kan säga, hej Google, tänd ettan, och så kommer boop, de tändas, Google, tänd tvåan, boop. Lite i den stilen. Och efter mycket om och men har vi också självfallet byggt ihop lite utmanade till balkongen. Så hyfsat med balkong, man kan liksom ändå... Vet du, den soffa har en mittenstång. Aj, jag tror nu ser jag utforska min sexualitet lite. Åh, herregud vad ont jag gjorde. Så balkongen i sig är inte jättespeciellt. Det är kanske en 7 kvadrat balkong, 2,5 meter gånger 3 någonting. Jag har byxor på mig, ta det lugnt, jag har ingen trä på mig då för det är jättevarmt. Men här tänkte jag ha lite typ växter och liknande kanske. Och i den hörnan så har vi någon typ av värmelampa eller så som man faktiskt kan sitta ute fastän att det är ja, kallt och mörkt och lite så tråkigt. Det ska bli kul detta. De är klara, lite ostadiga, men de håller för att vi ska sitta. Det är det viktigaste, kom ihåg det. Så det är ingen dag som är lugnt. Jag spiller lite färg. Jag vet inte om man kan spilla färg, men jag lyckades. Alltså jag menar vad jag fan kom på att ha listor egentligen. Det är bara dumt, de är bara färgade. Och målar färgen. Vi har ju visat lägenheten lite. Vi har G-soffanbord, G-soffa, massa saker här, lite fina böcker och skit, vitrinskåp, vin, matbord, tavla och tavla. Fortfarande massa saker som ska in såklart. Vi har nu ett litet fint halvskåp avlastningsbord och en megaspegel bakom oss som alla kan se liksom. Och där har vi kanske en flytt klar. Moa sa att de skulle dammsuga lite, så det kan bli kul att se vad det går. Det gör jag imorgon. Vit spegel, vit topp här på bion som vi inte ser, lite kontrast, vita garderobsdörrar och även för att vi är egoister. Så har vi en liten tavla på oss själva. Jag tycker inte det är egoist, den är så fin. Stämmer med spegeln också? Ja. Det gör man! Var hela, eller halva onsdag, hela torsdag, fredag,
och idag och bara liksom slipat, spacklat, målat. Detta rummet tog längst tid, för det har vi målat såklart. Och bara burit möbler och kartonger och packa. Och som tur är flyttar man hemifrån, så man kan inte komma hem igen om man har glömt någonting. En sak dock som inte är löst än, det är min massiva hög av kamerasaker som måste hitta ett nytt hem. Som ska vara uppe. Ja. Men rätt sagt så tackar jag i alla fall för en trevlig flytt. Det var kul att ni hängde med och kollade. Hoppas det smakar. Ja. Nice. Och tack och hej.